Hej, Julia Sim här och välkommen tillbaka till The Teens part 3. Och jag är jätteledsen för att inte ha uppdaterat på nästan en hel vecka. Men det är så att jag var på stafettkarnevalen den här helgen och sen hela förra veckan var det helt kaos för mig. Jag har varit på paintball, vi har haft sådana stressigt i skolan och allting sånt. Så jag är jätteledsen för det. Men nu kommer det äntligen att komma en video. Och som ni ser så är huvudet här nu då. Och jag spelade faktiskt in en video, men den var helt kaos för vi hade en annan mic som satt i datorn var på istället för den här. Så jag kunde tyvärr inte ladda upp den för ljudet var alldeles för svagt. Och jag är jätteledsen för det. Men för i förra episoden så hände inte så mycket utan alla fick bara ett jobb. Och hon är nästan för sent till jobbet och ja. Så alla har fått ett jobb för att jag skulle vilja starta en egen butik. För jag har ju det här, vad heter det, Get to Work. Och då tänkte jag ifall vi ska starta en egen butik. Så då behöver vi ju typ, vad heter det? Då behöver vi ju massor med pengar och så. Så jag tycker att vi ska typ gå ut på såna här, vad heter det, när man, såna här. Så om vi typ samlar jättemånga sådana, så kanske vi kan sälja dem eller typ samla dem eller sådant. Så får vi pengar lite snabbare. För att jag tänkte, alltså de är snart vuxen. För jag spelar ju lite. Och det heter ju The Teens och det betyder ju tonåringar. Men de är egentligen, vad är de? De är ungdom. Men skulle jag ha på teens skulle de inte kunna få lika mycket pengar. De skulle inte ha äkta jobb och så. Så därför valde jag att de skulle vara ungdomar. Och sen så kommer gameplayen mycket snabbare igång och så. Och jag vill liksom inte ha 100 år på mig och så. Så det var därför. Och ja. Jag kommer spela de här simmarna tills de blir gamla. Så tills de typ dör. Och de kommer inte skaffa typ här. Jag tror inte att de kommer ta och skaffa pojkvän. Det får ni bestämma. Ni kan skriva ner i kommentarerna om ni vill det. Och ja. Sen får ni typ välja lite vad det är, vad ni vill att det här ska typ gå ut på eller så. För att ni som kollar på mig vill ju säkert att ni får ge förslag och så ner i kommentarerna. Vad ni tycker om tänker. Kom igen. För som ni ser har vi bara 13 Okej, jag kan inte alls säga det. Men vi har bara 13. Och det är så här mega lite. Kom igen. Vad ser det är. Och som ni ser är typ alla på väg till jobbet nu. Så. Blir målningen någonsin klar? Jo, det tror jag. Jag går och säljer den. Och så mitt jobb det är att jag måste läsa böcker. Det är min dagliga uppgift. Så det drar väldigt högt. Läs någonting. Och du måste inte göra någonting. Och du måste laga mat. Blanda drinkar. Så du ska få ta och laga lite mat. Du får ta och laga lite grönsallad. För den är lätt enkel så. Ja, sen som ni ser hade hon ett jobb som man kan följa med till. Så jag tänkte, när alla andra åker på jobb så ska vi följa med på jobb med henne. Så det händer lite saker och så. Francilia, det här är Francilia. Vänta. Var är hon? Hon är där och då är det här. Den och letar efter grodor. Och vårt hus kommer att se mycket bättre ut sen. Alltså det ser ju väldigt... Det är ett väldigt simpelt starter home det här som ni ser. Sen har vi också lite plantor här bakom som... Ja, så vi får lite extra pengar hela tiden. För det är väldigt viktigt att vi får fort pengar och så. Ja... Alltså det kommer inte hända så mycket den här det parten. Det var väldigt högt djur igen. Alltså det kommer inte hända så mycket i den här parten för att ja, vi har fortfarande kommit liksom in i det.
och så. Men det kommer gå bättre, det kommer bli bättre och så. Vad gör jag för någonting? Då ska vi se vad hon har. Okej, oj. Kontorsbuss. Ida stoppar in handen i sin skrivbordslåda för att ta fram häftapparaten, men upptäcker att den är inlagd i gelé. Ska Ida ge igen med ett eget spratt eller strunta i det och leta reda på en annan häftapparat? Ge igen. Ida vet inte vem som ligger bakom det här, så det bästa vore att spela alla ett spratt. Men när skitbomben exploderar blir Ida lika äcklad som alla andra. Betygssättning. Betygssänkning liten. Aha. Men jag trodde hon visste om det var. Hur ska jag veta att hon inte visste vem det var? Ja. Hur mycket fick hon nedsatta i det där du? Och... Okej, hon är typ fortfarande på mitten. När hon kommer hem ska hon... Hon hade visst en skattkarta. Hon ska få ta fram fossil. Gå hem. Skynda. Nu, fort. Så, då ska hon skicka det. Och skicka det. Och ta fram den. Och... Ja, alltså det, så här ser de ut. Jag vill liksom inte samla på dem, så vi säljer dem. För då får vi också pengar. Det är bra för pengar. Och sen har vi en groda. Den lägger vi här uppe, tror jag. Lägger den där, går upp och så lägger vi den här. Och sen tar vi och öppnar den. Åh, vänta, vi måste skaffa hyllor. Har vi inga det? Nej, okej, vänta. Jag kommer tillbaka när jag skaffar lite hyllor. Okej, här har jag sett ut lite hyllor. Väldigt många, men det är bra med många hyllor. Ta fram. Okej, så. Lite lag. De där förbärskade äggen. Ja, han där har vi redan. Okej, vi fick några My Sim Trophies. Vad bra. Okej, hon måste gå på toa. Hon får gå upp här på toan. Det är bäst. Sen får hon stoppa undan den. Och... Ja, oj, jag mår dåligt. Ja, det är smutsigt. Är jag klar? 50% klar, men åh. Läs någonting. Är du klar? Nej, 50% klar. Du får laga lite mer mat då. Du får laga korv och bönor. Nu kommer vi verkligen ha mat för dagar. Alltså dagar. Går det att göra någonting här? Det går att rensa ogräs. Ingenting på den. Ingenting på den. Ingenting på den. Jo. Och rensa ogräs. Vi måste få se. Du har jobb om 18 timmar. När har jag jobb? Om 22 timmar och om 2 dagar. Ja. Hon äter hon bara. Sen får du ta och laga lite mer mat. Du får ta och laga en hamburgertårta. Här sitter vi. Vi är lite hungriga. Sen efter vi gjort det kan vi ta och öppna och ta lite. Vi kan ta lite grönsallad. Det är bra med grönsallad. När kommer de hem? Hon kommer hem snart. Sara kom hem. Sara är jättehungrig. Hon får ta och öppna och ta lite grönsallad hon med.
Hon drog in lite pengar och det var jättebra. Det betyder att det inte kommer att vara... Alltså jag vet inte vad vi ska göra. Det typ, finns ingenting typ, intressant att göra. Vi spolar fram lite tills de kommer hem. Det kanske det finns något mer intressant att göra. Ska vi typ åka någonstans? Eller typ, vi har inga pengar. Så vi kan inte köpa någonting roligt. Åh, vilket fint hus. Vilken fint. Fin bakgård. Ska vi gå och hälsa på dem? Vi går och hälsa på dem. Du. Besök med alla. Inte Lisa. Vi alla besöker. Alltså det här jag inte gillar med Sims 4, det är att det alltid kommer den här screenen. Det är så jobbigt. Okej. Där borta är vårt hus. Ser ni vårt hus där borta? Vem fes? Usch, varför fiser typ alla hela tiden? Screenshot. Haha, tog henne där. Där borta är vårt fina hus. Okej, nu får vi faktiskt ta slut och lära oss här. Va? Bor ingen här? Nej, varför? Ja, då åker vi hem igen. Helt i onödan. Bra. Okej. Helt i onödan. Här har vi visst två såna. Varför mår du så dåligt? Jag måste gå på toa. Använd. Och du är jätteinspirerad. Då får du laga mat. Nej. Hon får baka. Det är mycket roligare att baka. Brownies. Du får baka brownies. Hallå, du ska faktiskt baka brownies. Du får typ... Alltså, du går typ inte göra någonting med dem. Och de här kapslarna har inte kommit fram ännu. Nej, det har de inte. Skörda jordgubbsbusken. Självklart. Jordgubbar. Jag skulle vilja plantera jordgubben. Persilja. Så det betyder att vi egentligen kan ta bort den där. Alltså, hur tar man bort den? Vänta lite. Lagg. Okej, bra. Sälj. Sen kan vi ta och plantera den där jordgubbsplantan här istället. Så är den vår. Oj. Vilket högt ljud. Då får jag bort den här ljudet. Okej, nu kommer Ida hem. Och Ragnar kom hem. Så det betyder att vi har ännu lite mer pengar. Woo! Bla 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 bla. Kan hon äta? Ät jordgubbe sen. Vi ger en jordgubbe till alla. Så får de också smaka på jordgubben. Vad snälla vi är. Kommer typ någonting speciellt ta hända? Ät jordgubbe. Var den god? Ja, man blir... Den smakar god, ser det ut som. Okej, jag ska smaka på min. Ät jordgubbe. Och ät jordgubbe. Nej, placera den. Nej, ät den. Iri, ät den. Du ska äta den. Ät jordgubbe. Namaste! Ät jordgubbe. Här är gitarren också. Och ät jordgubbe.
Imbo. What is a... Smakar den gott? Bra. Okej, nu börjar alla bli lite trötta här. Så jag bestämmer sängarna. Här ska jag sova. Här ska Ida få sova. Hansila har redan gått och lagt sig. Fast hon ska egentligen kunna få sova där. Ups. Och Ragna får sova där. Och Felicia får sova där. Och Saida får ta och sova där. Så jag kommer tillbaka när de har vaknat helt enkelt. Okej, så Saida var den första att vakna. Och hon är lite hungrig. Så hon får faktiskt vara den som får servera frukosten. Vad ska hon göra? Undersök konstigt ljus. Vänta, vad? Oj, shit, oj. Herregud. What the... aliens? Va? Nej. Va? Nej, vänta. Hon får inte bli bortförd. Vart då? What the... vänta, kommer hon komma tillbaka nu? Kommer... Alltså kommer... Nej, usch. Kommer hon någonsin komma tillbaka? Hallå? Det här har hon sänt för mig. Kommer hon till att komma tillbaka? Vänta lite här. Alltså jag kan ju fortfarande typ göra saker med henne. Men jag vågar inte ta bort det, för vad händer då? Oh shit. Okej, vänta. Okej, det står ömtöcknad, sappad och chockad från att bli bortförd. Vad drömvarelserna än gjorde så ställer det verkligen till dig i huvudet. Shit. Åh, kolla hennes ögon. Åh, vänta. Kolla hennes ögon. Vad roligt. Men alltså är hon typ så normal? Hon får servera frukost, äggröra. Kommer det typ någonting... Kan någonting konstigt hända med henne där uppe? För kan ni i så fall skriva i kommentarerna? Cause I'm a little bit afraid here. De andra bara sover uppe som om ingenting har hänt. Nej men usch, vad konstigt. Och hon är väldigt bra på att laga mat. Så hon vill sova av sig ischen, men hon är inte trött. Okej, nu är jag också vaknat och jag är flörtig. Nu har typ alla vaknat. Oopsis. Nej, ta inte mat, okej? Ta inte. Varför? Men nu. Det verkar som att typ alla tar bara initiativet till att ta från kylskåpet medan Sair här var snäll och gjorde mat till alla. Nu får vi ta en portion sen. Okej, Felicia, du får väl ta typ den där då. Men det är ingen bra frukost att äta tårta medan Felicia, nej, Sair här, är lite omtöcknad bara, äter sina grödor. Hon ser väldigt rolig ut. Okay, jag måste ta en bild. I'm sorry, men bildguru här. Nej, men nu syns det inte. Kolla framåt. Kolla framåt, tack. Så jag kan ta en bild. Luchi. Nu.
Vad roligt det ser ut. Det är lite uppåt. Så. Nej, lite ner till. Picture taken. Yes. Och alla är lite obekväma. Wixana Zarspa. Okej, alltså jag märker nu att sängarna är väldigt dåliga. Men vi har inte pengar till några bättre sängar, så I'm sorry. Och alla mår så här jättedåligt, men kan inte göra någonting åt det. Jag är jätteledsen. Okej, de ska snart till jobbet. Så jag tror att vi tar och avslutar här. Så nästa episod kommer vi följa med Francilia till jobbet. Och hon är sjukhuspraktikant. Och då kommer vi följa med henne. Och så. Men hoppas ni gillar den här episoden av The Teens. Så hörs vi nästa. Hej då!